Programmet presenteras av Tightlast, Prov V1 och Prov V1X. Välkommen till Tea Party. Gilla det här klippet, klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket! Äntligen måndag, Tea Party är här. Veckans avsnitt kommer att ägnas helt åt årets andra major på här sidan. PGA Championship på Southern Hills i Tulsa, Oklahoma. Riktigt häftigt var det. Och Henrik Norlén, Andy Danevid. Ja. Bästa möjliga panel att eftersnacka. Jag vill inte vara sån med jag. Det är det ju. Mm. Det är det ju. Men vi måste, för att det är nämligen så här, Govenna, att det här är första gången någonsin som Tea Party spelas in inför publik. Mm. För du har ju mamma och PO här. Jajamän. Ja, härligt. Så hör ni något litet skratt sådär. Så vänta, vi tar en mamma-cam här. Måste ju vinka. Hej, vinka. Hej, hej mamma. Hej, vinka. Hej, hej mamma. Hej. Här sitter ni i mörkret och hej PO. Otroligt kul. Och visst var Henrik duktig på teatern igår? Han var strålande. Det blir bra. Mamma-cam har vi med. Det var det. Oj, nu ska den pipa hålla på. Den lägger vi här. Så. Innan vi går in på PGA Championship så ska vi också bara säga att det är en fullmatad vecka på YouTube-kanalen. Jag var ju på öppningen i fredags av det nya golfarhuset Golf Sky. Kom ett litet inslag därifrån och intervjuade Isabella Daylott. Och sen så kommer tredje delen av Dublin-Belfast-resan i veckan också. Så in och prenumerera på kanalen så får ni kolla på det. Visst har du spelat med Bella någon gång, va? Ja, vi har tränat lite. Ja, vi har varit med någon tävling någon gång i Göteborg. Men hon tränar ju ofta ute på Broholm. Ja, vi känner varandra lite. Nej, men jag fick fram att ni hade spelat. Ja. Roligt bara, för jag har ju aldrig sett henne slå golfbollar. Det var liksom känsla i spelet. Så. Roligt. Så, då till PGA Championship. Vem höll ni på? Ja, det växlade lite. Jag höll på Fitzpatrick ett tag, såklart, på slutet. Ja. Men sen så var det lite Justin Thomas på slutet också. Jag vet inte, det var svårt där. Det var en konstig leaderboard. Ja. Så att man fick, jag hoppades på Rory i början av rondan, där, att han skulle hitta på något. Men det blev inte något, tyvärr. Jo, han hittade ju på. Ja. Det var rätt nära när man tittar så i efterhand. Alltså historiskt kommer det se ut som att han var rätt nära att vinna igen, även om det aldrig var det. Mm. Nej, jag kom hem på, jag gjorde catering i lördags natt. Så jag kom hem och kollade resultatlistan. Gick in på PGA Tour. Vilket bra betoning, känner jag. PGA Tourens hemsida. Och började titta, vad kan jag ändra? Nej, jag ska inte kolla Korn Ferry. Alltså, ja. För det kändes så när jag kollade resultatlistan. Det här är inte PGA. Nej, det är inte en major. Nej. Och sen så bara, jo men vänta, där är Salatoris. Jo, det är det. Vänta nu här. Så att, nej men jag, Salatoris hörde man väl lite på. Samtidigt tyckte jag det hade varit jättekul för Chile och Sydamerika. Mm. Även om det är lite tråkigt när det blir så profilfattigt. I alla fall kompetensmässigt. Och nej, jag hade gärna sett några storspelare till. Det blir ju det. Och det var väl någonting, nu har ni nämnt Rory och Justin Thomas. Justin Thomas vann ju då sin andra major PGA Championship. Och det var ju, alltså redan efter dag ett så kände man att alla så här chef, alltså alla världsspelare sköt ut sig lite. De kändes inte alls som de var där. Så då tänkte man, här är ju läge för McIlroy och Scottie Scheffler. Och massa amerikanska krönikörer skrev, här har de chansen så tar de inte den. Men någon tog den. Ja, någon tog den till slut. Men bara just, hur viktigt är det för golfen ändå? Vi pratar ju ofta om det, vi jämför med tennisen, att det är Justin Thomas är där uppe. Så att det... Jätteviktigt. Det behövs ju liksom att han är där. Men jag hade ju sån här känsla hela dagen, eller eftermiddagen, eller på sista nio. Det kommer precis som The Players när han stal det liksom. När han satt där på 11. Ja. Man kände bara, det kommer bli exakt sådär som det var på The Players för några år sedan. Och så blev det. Han stal den verkligen. Ja. Det var... Men, och vi måste nämna Players, för är Justin Thomas just nu, alltså när det gäller shotmaking, alltså formar slaget den bästa golfaren vi har? För jag tänker Players, den här hooken, 16 runt. 18:e driven är alltså 72:a hålet, den här lilla fadade driven. Ja, alltså hans spinkontroll och då både på det hållet men även på i sidledes är ju helt fenomenal. Han slår så många wedges, så många, man ser han bara tar av dem hela tiden. Det är han och Salatoris. Ja. Alltså som har spinkontroll och
men hans shotmaking är, som du säger, den är fenomenal. Ja. Var det perfekta playoffet? Alltså han läcker driven lite höger första. Det är ju tre håls, ska vi säga också. Det är tre håls aggregate playoff som det heter på engelska. Så att räkna skåren över tre hål. Men såg du playoffen? Vad, yeah, vad säger ni om? Ja, det är inte det perfekta, för han börjar precis som du säger om att läcka driven lite. Men sen, det var ju rätt välspelat playoff av båda. Ja. Får man ändå säga. Det är egentligen, det är bara Thomas som inte slår. Sen sponen på 17 är väl inte klockan från Salatorius, men den är rätt nära. Ja. Så att han går ut på tre hål, går han ett under på ett major så här, spelar för torsk. Så det är ju bara att sträcka fram näven och, ja, säga grattis. Ja, men man tände liksom självförtroende till puttningen i ett särspel, så känner man, då är fördel Thomas direkt. Liksom. Men, och det är lite det du sa, du höll lite på Salatorius, men när jag ser han missade en korta på 16, då tänkte jag, nu är jag inte han med längre. Så sätter han den på 17. Ja, precis. Men det puttstråket på 16, alltså, hur ska han överleva det här? Ja. Nej, jag vet inte, det returen korta på 9, han var inte jättesexig heller. Så att, han har lite att jobba på, trots att han gör det. Det finns mycket att ta. Ja, där. Men du ställer frågan om det är viktigt med Thomas där uppe. Jag tror, inte minst med det nu vi ser i Saudiarabien och alla tävlingar. Vi blir ju, det har ju blivit lite som alla streamingtjänster vi har med Netflix och diverse. Vi får så mycket och då är det viktigt att guldkornen fortfarande får vara guldkorn. Mm. Om vi sätter oss ner och kollar players, det är inte då vi vill ha kanske en rookie-seger. Någon gång vill vi. Vi vill ha Cinderella story. Ja. Men det kan liksom inte bara bli ett Wanamaker Trophy, att du måste googla vinnaren. Nej, precis. För då är det liksom bara ett mishmash som är... Ja. Så att det, jag tror det är viktigt, i alla fall att de är där uppe. Sen är det kul då när Michael Campbell slog och vann alltså på sitt sätt. Och det är jättekul med Ben Curtis för 100 år sedan och sånt. Men då är, de spelar i alla fall mot andra stjärnor som är där uppe. När det blir så här, det var en gång de gjorde så den leaderboarden. Då var det Justin Thomas, han vunnit 20 gånger. Det var någon till som hade vunnit en och sen var det bara massa nollor. Ja, ja, ja. Och då känner man så här bara, inte riktigt så här, jag vill sitta på en major söndag och kolla. Nej, precis. Nej, han var, Justin Thomas 15:e seger då, var 514 innan inför sig 15. Men precis som du säger, det är Justin Thomas, Will Salatorius är ändå populär. Mm. Efter andra platsen i Masters blir han ju jättepopulär. Men ser man ändå, för det blir ju sån en grafik som du säger, historieskrivningen. Vilka har spelat playoff i PGA förut? Och så, då dök så här Keegan Bradley och Jason Duffner upp. De var väl lite häftiga då, men det, alltså, PGA-mästerskapet behöver ju sådana här segrare. Ja, lite så. Och nu har han två. Ja, Wanamaker Trophy. Ja. The ugliest trophy in golf. Ja, exakt. Ingen fadäs som är locket på priset eller så. Nej. Jag har inte han är mer vältränad än Morikawa. Kanske är så. Vad, hur är, på tal om träning, hur går det med din rehab? Nästa fråga. Jag är där. Vilken är din favoritövning? Jag har något som heter draken. När man ska hålla en vikt och fram. Och... Ja. Så draken gör ju JT mycket nämligen. Jaha. Ja. Mm. Hos han. Som några år så är det jag som står där. Exakt. Han kan ju hoppas. Jag är bara glad om jag kan börja spela golf igen. Ja, jag förstår. Jag har tråkigt att höra att det går långsamt. Men det var sidospår. Vi kollar ledartavlan här då. Fitzpatrick hade ju inte en bra dag på jobbet. Nej, heller. Tråkigt. Om man tänker på, det sa ju Pu och Anders i sändningen igår. De två slagen, de la han ju där ute på många ställen. Ja. Jo, man gör på 17, gör han bogey, va? Ja. Alltså, gör en standard birdie där. Den är inte riktigt standard, det var tufft. Men normalt så slår han ju upp en wood i greenområdet och gör birdie där. Ja. Då är han i särspel. Ja. Trots att han var ju riktigt talanglös igår. Ja. Vilket samtidigt då är ett kvitto på att spela golf. Det är alltså så mycket bra slag som Salatorius slår. Mm. Och, inte, och att han går över par med alla de fina hjärnslagen. Ja. Och så har du Fitzpatrick som faktiskt kämpar på rätt bra. Han gick väl tre över visserligen, men alltså han var ju... Men han är en krigare, Fitzpatrick, för att han är alltid bra när det är så här svårt ju. Men det var ju, alltså, igår var det ju spännande att se Fitzpatrick och Billy Foster. Mm. Alltså, det kändes ju helt plötsligt, min relation till frun var ju bra i jämförelse. De blickarna de gav varandra var ju liksom, det var ingen kemi alls. Och när han satte den Fritzberg, den där långa chippen, och Billy Foster bara... Kul, gjorde något vettigt. Ja. Och sen klubbar. Det här gjorde sämre hela tiden. Ja, exakt. Äntligen. Ja. Ja. Nej, så att där finns... men det är kul. Det är ändå tre europeer så högt upp, även om de inte riktigt var med och
skapade showen på samma sätt som Salatoris och Young och Pereira. Det är ju samma Fleetwood, hans bästa medieplacering i US Open, alltså blir det lite svårt så då är han där. Då är han där. På tal om Billy Foster och Fitzpatrick, Bones då, sjätte medium för honom. Mm. Vad tycker ni om vi pratar snack? Hörde ni snacket liksom i 18:e på rangen med inför särspel? Alltså, vilken geni han är i Bones. Ja. Yeah. Mm. Och jag, till rätt spelare så tror jag det. Jag tror det kan bli lite för mycket för en del. Men han är ju uppe där. Det finns en handfull sådana här historiska, legendariska kärlek. Ja, han är en av dem nu. Han kan sin golf också. Man har hört på sändningarna från USA när han är expertkommentator. Så han är liksom, han kan ju liksom. Det är väldigt allting. Kul att han är tillbaks. Proper. Precis som du säger, man fick lära känna honom på en del av de här sändningarna och intervjuerna när han gick på banan. Och så nu har man lite mer relation till honom än man har kanske till många andra caddies. Mm. Vilket är kul att han är tillbaks. Och de två tillsammans, ja, det är häftigt. Ja. Ja, det är bra. Jag såg någon tweet om att de visade pappa Thomas mer än Justin under hela särspelet. Ja, men faktiskt så var det så. Men det är väl den här PGA, alltså att han är PGA professional. Mm. Så det blir ju den. Nej, men det är ju den storyn och det var ju som när han vann första gången. Då kunde han ju liksom lyfta upp att, ja, med tanke på pappa och så är det det här mästerskapet jag vill vinna och så. Så att det är nog därför. Är det US Open så de visar pappa ungefär 10% av tiden. Sen vet, tror inte jag att ordföranden PGA America står och knackar bildprocenten på. Nej, men det är sant. Jag tror ändå att det spelar in en hel del. Vi andra medium då för Justin Thomas, två PGA-mästerskap. Vem har flest majors av Justin Thomas och Spieth när vi summerar deras karriär, tror ni? Justin Thomas. Absolut. Ja, det tror jag. Han ska ju ta två till då först också. Men det gör han. Ja. Det gör han. Jag kan inte se att han inte kommer vinna en Masters till exempel. Jag ser han i den där gröna kavajen, det säger jag hela tiden. Det är liksom bara upplagt för honom egentligen. Ja. Om man spelar lite mer smart. Mm. Han har ju en tendens att gå för lite för mycket flaggor ibland på tävlingar. Men han har så många år. Alltså han är 15 år kvar. Och där, så är det, och just den flightkontrollen han har så är det också svårt att se honom utan en grön kavaj. Han kommer vinna ett US Open. Mm. Han har aldrig haft några swingproblem egentligen som Spieth har haft. Han har hamnat i svacken. Liksom. Ja. Någon med Masters tycker att han har varit övertänd. Men vad har han för svaghet i spelet annars? Alltså, ingenting. Ja, men han har ju en sån sving som jag tycker är jobbig att titta på. För att den är ju, på några andra så ser jag att de kommer lite inifrån så det kan de rädda med händerna. Ja. Plus och minus. Där är det liksom, allting är ju så perfekt att det nästan blir lite som Thomas Peters och samma syndrom. Just det känns som liksom bara kommer det en vindpust fel så fallerar allt. För allting är klockrent hela vägen. Ja. Mm. Så svaret är väl tyvärr att han inte har så mycket svaghet. Det är väl puttningen ibland, kan jag tycka är lite... Ja. När han är off så är han riktigt off. Ja. Mm. Och om vi säger så här, om det är mer eller mindre än 4,5 majors. Ja, ni säger ju mer eftersom ni säger fler än Spieth. Ja, men han kommer... Jag tror Spieth var en kvar i sig. Så jag tror sex. Sex alltså majors. På lika många som Phil. Det tror jag. Mm. Han är rätt långt före Phil, om du jämför när Phil till sin första. Ja, verkligen. 34 var han. Säger du, men Phil hade ju Tiger. Hur många tror du han kniper? Till? Ja, om han ska gå förbi Spieth. Nej, men jag tror att han kommer vinna en Masters åtminstone. Sen kan jag tänka mig en The Open, absolut. Ja. Kanske någon till PGA. Han kanske tar Career Grand Slam. Det tror jag. Det tror jag. Ja, faktiskt. Ja, det tror jag. Ja. Och det är så här, ingen kommer att kolla det här, vad ni har sagt. Nej, så precis. Och när ni har rätt så påminner ni. Om det händer så kommer vi att kolla det. Det finns en delaknapp har jag sett. Den kommer att gå väl bra. Vi ska ta oss vidare, ledartavlan. Vi måste ju prata om Mitt och Pereira då, som spelade så fint och ryckte åt sig treslagsledning. Och jag menar, han sa ju efteråt att han spelade inte så bra. Men han drar in några långa parputtar på baknian och... sen har han den här putten på 17:e, som är nästan tittar ner i hålet. Och svingen 18:e. Alltså det är... Han säger ju själv att jag är så nervös, jag vet, kroppen vet inte vad den gör. Det är sånt där man gör själv. Ja. Allt på första tee liksom. Ja, redan. Precis. Första tee-sving för alla golfare. Ja, men det var det. Ja. Synd att jag bogade där och kom in i särspelet, även om han hade förlorat. Ja. Det känns lite, nu blir det lite mer... Det blir lite mer att man tyckte...
att vara ett misslyckande. Han gjort bogey 18, hade liksom ingen tyckt varit konstigt. Nej. Det är ett så tufft hål. Men nej. Sen men jag såg en intervjun efteråt. Nej. Som han går upp och gör under särspelet. Exakt, alltså, framförallt är, att han gör. Alltså, han det är gör så stort. Den, han gör den så rakryggad. Han säger bara, ja. Jag har lärt mig mycket. Jag kom in i måndags. Ja. Målet för att klara katten. Nu står jag på söndag och gick ut i morse och ville vinna. Bara det var en bonus. Jag spelade inte så bra. Jag höll mig där uppe. Jag kommer hit i tråkig avslutning. Det är en sving som är... Jag kan säga, jag vet knappt vad jag gjorde. För jag hade sån... Jag hade så mycket adrenalin, men jag var faktiskt inte så nervös. Jag tänkte inte ens på vattnet, säger han. Nej, just det. Så han liksom bara helt, vilket är väl bra en psykologisk synpunkt, men samtidigt så han ska ju bara lägga ut något vänster. Och... Ja. Men han hade lite bråttom hela tiden på slutet också. Ja. Han bara liksom, jag tror inte han ville börja tänka. Två som inte hade bones på bagen var ju Pereira och Salatoris. Ja. Exakt. Ja, men det var jag tänkte säga, du kunde ha backat några bildspel så kommer du se svaret på varför vinnarna, det var precis det. Så Bones. Och det, sen är det svårt, en kille som gör sin andra major, jag vet inte vad Bones, det är också lite hur coachar en sån här kille, för han måste ju också, han har kommit dit nu och har det här ungdomligt adrenalinska, fantastiska, bara, ska man bara låta dem spela eller ska du kliva in och säga det här? För han känns ju inte som en kille som slår järn från 10. Nej. Alltså, och spelar av det. Han är liksom inte en Excel-häxa. Och sen, det är intressant det här du säger med Korn Ferry, för det är också en diskussion i det här. Vi kan kolla här, han fick ju Battlefield Promotion för 3 vinster. Mm. Och de är ju så bra på Korn Ferry när de har vunnit 3 gånger en dominant. Så vi ser på Sanjay Im och andra att de är direkt in och kan... Så det är lite synd med PGA-touren att de unga inte får chansen snabbare, kan man tycka bland dem. Alltså när en sån här som JJ Henry heter man, han har klarat 300 kvalgränser, då har han en spelkategori på det. Mm. Men han är ju alltid sist. Alltså så att istället för att det kommer in såna här unga killar, så det är därför vi också blir lite förvånade när de väl kvalar in såna här mästerskap. Ja. Ja, det är sant. Och det hjälper ju inte golfens då kanske lilla nidbild av gubbsport och så här att det är klart att om en JJ Henry får springa runt där på gamla meriter i på rätt så dåliga gamla meriter. Alltså klara en kvar. Det är en sak att Greg Norman, hade han fått spela, jag vet att han inte känns sitt ämne, men han, det kommer inom ett legacy av att världsätta av alla majors. Men JJ Henry kanske inte tillfredsställer så många som sätter på dumburken en söndagkväll. Ja, precis. Men tredje plats på PGA-touren är hans bästa, ja han kom väl trea nu då va? Han var i särspel för bronset. Han var i särspel i bronset för OS också, var det inte? Ja, det kanske han var. Några sjumanna är Chile bättre än Sverige på golf nu? Ja. Ja, definitivt. Men vad tror ni det innebär för Chile? Alltså Joaquin Niemann mitt och Pereira, och Joaquin Niemann sa ju Pereira, han är ett rovdjur eller hur man nu ska översätta det. Vi kommer att se mer av honom. Det här har han ju lärt sig på. Han kommer ju få mycket invites och grejer. Ja, men jag tänker Chile, jag kan ingenting om Chile som golfnation. 50 golfbanor sa de väl igår på sändningen. Ja. Det är inte Malbec, mycket. Tänker jag på. Nej. Vad sa du? Jag tänker på Malbec, va? Det var rätt bra rörskjut. Absolut. Jaha, okej. Nu kommer det lite mammaskratta bort. Ja, det är bra att ha en i publiken som har lite koll på läget i varje på fall. Vinet. Ja. Nej, så att det är häftigt att de här... Men det som du säger, man har ju inte så bra koll. Ja. Jag hade en i college som var från Venezuela och det är läckra människor, läckra personligheter, de är liksom inte bara frispråkiga, men de lever liksom hela många av deras personligheter är ju så också, det ser man ju med Niemann och det var på tal om att visa Justin Thomas pappa mycket, det var ju coolt när de visade Joaquin Niemann då som bodde ihop och alltså så hur han tog det så hårt alltså när han såg vad som höll på att hända. Så det var fint. Ju Och det blev väl också, hade det hänt på 11:an så hade det varit liksom, då hade han väl känt med det, men det var lite mer väntat. Nu var det ändå, det var ju liksom något crescendo. Mm. Det är som du skulle snubbla i slutscenen eller någonting. Ja. Alltså lite så att... Det har hänt. Ja. Var mamma där då? Nej. Res dig upp! Ja, exakt. Men en som snubblade på 11:an, eller hör på sig, men Cameron Young var ju inte riktigt med heller.
Och det var i något tillfälle i sändningen att det står mellan de här fyra. Då tänkte jag så här, det här är inte bra. Nej. För då var det ju Fitzpatrick, Young, Salatoris och Pereira man trodde. Ja. Någon av de fyra kommer att vinna. Nej. Och alltså Justin Thomas, jag tycker det var lite härligt om han var tvungen att sätta den här birdien på 72 hålet. Han spelar ju det hålet så fint. Ja. Men, jo, så är det. Men alltså man får ändå ge Cameron Young, han går ett över. Mm. Han spelar, han står rätt mycket, han hade kanske lite mer stolpe ut med puttarna. Mm. Gör en dålig treputt där, var det på 16 eller 17? Ja, dubbel 16 liksom. Som är tråkig, så där försvinner han. Och han är ju närmare, alltså han var ju mer där närvarande än vad Pereira var, tyckte jag. Jag gillar Cameron Young som spelare, han slår långt. Och, jag tror på honom. Han är väl topp 5 va? Absolut. Ja. Jag tänkte just på det när de pratade om det här 17 och drivbara. Det är inte så att det är 240 meter som 16 här på Östrå. Alltså, och han slår en träfyra. Ja, och det är inte att de går inte. Nej, precis. Ja. Det är inte så att de går efter den, utan de tar en träfyra. Lite kontrollerad träfyra. Vi hade faktiskt en hole in one här i helgen på 16. Gjorde du? Nej, det gjorde jag inte. Nej. Men jag fick så att en liten... Liten albatross. Ja. Mm. Finns det en albatrosshylla här? På? Nej, här har jag en spännande fråga. Ja. För vår klubbchef här, Andreas Ljunggren, hävdar tydligen enligt ryktet att det heter inte albatross när vi håller one på ett par fyra. Det kan man bara göra på ett par fem. Ja, det heter holding one. Det är bara holding one. Mm. Det var nytt för mig. Mm. Det visste inte jag. Mm. Mm. Vet ni vad det heter när man går fyra under par på ett hål? Fusk. Triple eagle. Nej, men grejen är, nu har jag tappat det, men det var en annan fågel. Kondor eller något. Kondor tror jag det. För det har nämligen hänt i Australien. Då var de tvungna att, det var en sån dubbel dogleg par 6 i Australien. Som någon gjorde fyra under på den. Ja, och det finns väl något par 5 här som är som ett J va? Ja, men typ... Vad står det i hole in one? Nej, men de driver upp den och kan putta för det med den. För ditt fall så var det väl en trea då på ett par 6, om jag förstår rätt. Tre under jag bara trots. Fyra under alltså, på ett hål. Shit, ja, det är holding one på ett par 5. Ja, precis. Mm. Ja, det är många poäng i västbollen. Jag nämnde ju att tredjedelen Dublin Belfast kommer i veckan på YouTube. Det kan ni hålla utkik efter. Och då ska jag spela den här killens moderklubb. Hollywood Golf Club utanför, med utsikt ner mot Belfast, jättefin parkbana. Men Rory McIlroy, som ju är 5 under efter ett varv, äntligen får han det där bra första varvet i en major. 5 under vinnarskåren, eller särspels, riktigt för särspel. Vad gör han? Lite fat and happy känns han. Alltså man känns inte som, han har inte den killerinstinkten. Men nej, han verkligen det känns som när han Dubai och sådär. Men det känns som han ger upp, alltså, så gör han någon trippel och sen bara, då skit, jag bara skrattar han åt det. Det känns som han inte har, han är så lätt att bara tappa lusten, känner jag ibland. Ja. Alltså, han har ju verkligen försökt säga, det var kanske därför han rev sönder Pekin i Dubai, att han har ju verkligen försökt säga att jag bryr mig visst. Det är klart han gör, men jo, men jag tror att han har inte det lika mycket DNA, han skulle lika bra kunnat vara happy kvar på Irland och haft något framgångsrik karriär. Mm. Så nu blev han bra på golf, han har drivit det. Han lägger ner tiden, han är jättebra. Ja. Men han har inte, alltså, som Tiger, räknar bara vinster. Mm. Tiger liksom, han är programmerad, alltså nästan omänskligt då, från Papa Earl. På ett sätt liksom, så att han har en drivkraft som är omänsklig. Jag tror det är ett av Rorys problem, att han jämförs med Tiger. Ja. Som är så liksom... robot jämfört med, detta är ju en härlig, vem har du helst spelat 18 hål med, alltså för att ha kul, du går det mycket hellre ut med Rory än Tiger. Ja, såklart. Sen är det roligare att spela med Tiger. Det är bättre story i bar. Ja. Det är det. Men du har trevligare på golfbanan med Rory säkert. Ja. Men sen är det också där, Justin Thomas gör ju ett dåligt varv i en medium, Rory gör ju två, alltså både varv 2 och 3. Har dessutom den enkla lottningen, Justin Thomas ska vi komma ihåg hade den svåra lottningen. Det är otroligt faktiskt. Ja, och en socket på söndagen. Ja, faktiskt. Mm. Just det. Så han skrev det första gången vid en golftävling med socket på en söndag. Ja, verkligen. Det är otroligt. Det är faktiskt. Men man, det är som alla säger, man skulle vilja se Rory med en annan caddy. På något sätt och se vad som skulle hända. Ja, alltså för grejen är, man går ju varvet runt och så blir man lite så här, men sluta nu med den där grejen. Alltså, han ska ju så går man varvet runt så hamnar man där igen hela tiden. Hela tiden.
På tal om det med Caddy, Bones sa ju till reportrar igår att fråga min fru, men det, jag har sagt att får chansen med Justin Thomas att ta en. Alltså. Jag vet inte om det är, men han påstår att det är. Så ask my wife, son. Vi måste ju på tal om att kriga för det. Stack. Som du sa, Tiger, klarar katten med det där? Alltså han måste ha så ont så att det är. Ja, det är helt otroligt. Nej, jag menar, där hade ju Rory varit lite mer som oss tre. Han hade missat katten med 20. Nej, men han hade liksom känt sig, jag ska ju ändå inte förmodligen. Nej. Jag kan lika bra missa katten eller spela det ute. Ja. Alltså, det är inte mot Rory, utan det är mer, det är egentligen det här som är det abnormala. Kontra vad Rory, men han, trots att han har liksom alla 15 majors, han kommer inte vinna den här tävlingen. Fast han säger det ändå. Jag tror jag kan vinna. Ja. Jo, men jag menar där och då så vet han. Alltså fredag eftermiddag så vet han om, eller fredag eftermiddag så vet han om också. Ja. Och ändå han krigar sig igenom, han klarar katten, han tar sig i mål. Men jag tänker så här, om han hade fått åkt golfbil som John Daly. Fick John Daly det? Ja, det fick han. Han har åkt golfbil eller... Han har åkt golfbil hela tiden. Mm. Golfbil 69 såklart. Mm. Någon som har klistrat på. Tiger, det är bara rent. Jag ska slå de här killarna. Men varför får John Daly åka golfbil och inte Tiger under mig då? Ja, för att Tiger vill slå de här killarna medan han går. Men på riktigt. Tror jag. Det kan också vara att han är kanske plus, jag vet inte om det kan ha något i mål då nu. Åldern är kanske, men då skulle Harrington också fått åka golfbil. Nej, men jag tänker så att om du har de conditions, så nej. Jag tror han har någon slags deal med Champions Tour, att han får åka golfbil. Och då gäller den här också. Ja, men det var precis, that makes sense. Ja. Hur ska du få plats med alla de Diet Cokes och Seagulls? Ja, det går. Precis, facket är. Han har liksom flak. Det var caddy-facket som gick in och förhandlade till, nej men vi måste ha en golfbil. Jag kan inte bära alla de här. Det här med kikare, det såg man inte mycket av. Det var någon gång man såg det, det är också tillåtet här. På tal om saker som är tillåtna på här runt och någon annanstans, eller på scenen. Nej, men det är väl så här. Därför du också säger att nej, du vill ha en caddy. Du vill göra det old school. Det här har du möjligheten. Ja. Mm. Så en del caddy som sköt. Mm. Om de var på andra fairway. Ja. Sen var det var en av de här uppe. Var det Pereiras? Det var någon av de som hade uppe den rätt frekvent. För de är ju inte mer att skjuta på flaggan. De tänker ju, vad är det från bunkern till flaggan och sånt där. Det är sådana siffror de är intresserade av. Ja. Det är liksom inte det där som vi är liksom bara så här 172 meter. Mm. Men det kan ju vara, alltså, som gammal caddy, det kan ju vara rätt skönt om du vet, alltså om du har en x-faktor som du vet om. Mm. Om du vet att det är härifrån 172 till flaggan, då kan du börja, och så har du stegat dagen innan. Du vet att det är 8 bakom, det är 4 rakt mot flaggan, det är 6 från vänsterkanten. Mm. Så det kan ju vara ett sätt att veta. Mm. Nu är de så säkra på metern här. Ja. Tiger var ju tvungen att bryta då och har ju sa ju efter Masters, nästa gång vi ser honom måste ju vara St. Andrews. Han gör ju inte mer, eller hur? Nej. Inte man har så ont. Man trodde väl, han såg så stark ut och alla snackade om hans ball speed och att han var mycket starkare och han hade bestigit Mount Everest. Alltså, det var ju lättare. Ja, alltså, var ju hypat till inspelningsvarven var det ju. St. Andrews är ju lätt att gå. Mm. Väldigt lätt lite att gå. Lite motvind ibland bara. Ja, men det, han är inga såna här... Det är inte så mycket woods eller för honom. Nej. Det är, alltså det ska man ju... Nej, precis, de här puncharna kan man ju ändå känna i knäna. Så att det är... Jag vet inte. Just. Vad tyckte ni, för något som har hypat inte bara Tiger vid inspelningsvarvet utan en annan grej som var väldigt uppsnackat inför var ju Southern Hills. Perry Maxwells fina bana från 36 som Gil Hans och... Wagner, som jag alltid glömmer av efternamnet eller förnamnet på, har ju försökt restaurera efter Maxwells original och de här läckra bunkrarna och så. Vad tyckte ni om Southern Hills? Det är platt. Ja. Fin bana. Mm. Kul. Roligt att spela bana som det är lite rull på. Mm. Alltså det här är ju, så här vill jag, det blir inte det här ut och sån drive som tar en studs och stannar. Här kunde du spela golf. Ja. Mm. Och runt greenerna. Det var väl bara en klippning på ruffen, va? En klipphöjd. Ja, jag tror det. Ja. Vilket gör liksom att det blir rätt så rättvist. Mm. Alltså golf ska inte vara überrättvist, men det blir schysst så att du vet. Och sen de här små creaksen som kommer in och... Ja, men roligt. Ja, och bäckarna... Vad är skillnaden mellan en å och en bäck och en... flod och en, alltså det där skulle jag vilja... Kan man ringa en publik? Får man fråga mamma? Idag kan du fråga mamma. Nej, men alltså, bäck, creek måste... Nej, bäck... Finns inga floder i Sverige. Nej, men creek, vad är det då?
En creek. Race Creek, om vi har en... En bäck. Ja. Florbäck. 16 det här på tal om hole in one. Det är väl en, vad har du framför grinden? Det är en bäck. Ja, då är det en bäcka. Liten, ja. En liten bäck. Creek är... Bäck. Bäcken är ju också framtagen. Den hade ju försvunnit. Mm. Alltså när Tiger vann här på Southern Hills, då var det ju in, tjocka ruffa, massvis med träd. Och så tittade de på flygfoton bara, här var inte så mycket träd. Nu är det dags att... Ja, som Oakmont gjorde för inför när Cabrera vann. Ja. Mm. Nej, men fantastisk. Jag hade nog en favorithål. Vilken avslutning. 18 är ju ett fantastiskt. Ja, 12an va? Det där par 4an. Ja. Det är mäktigt. Och så kul med 17 att de flyttar fram så de kunde gå för... Enda som jag tyckte var att det var lite för långa par 3-år. Ja. Saknades lite finess där. Mm. Jag älskar ju de här små. Ja, men som Marion US Open när du har den här lilla. Ja. De vet inte ens vad de ska slå för det så kort. Nej, och så är det svårt med spin. Alltså då blir spinkontrollen istället för att du bara ska stå liksom och slå. De merchar en järn 2 eller trä 5 som ska bara börja vänsterkant och fejda någonstans på green, ta din trea och gå vidare. Det blir rätt osexigt. Mycket chip igen på ett chip top. Så där. Nej, men här kan de väl komma tillbaka va? Absolut. Den här banan. Det är häftigt. Vad tror ni spelarna tycker? För att jag menar, de är så curlade på PGA-touren. Och det är lite sådär, sanden i bunkern har de lite problem med. De lägger ju inte den så hela tiden. De hade lite svårt att hitta på grinerna. Säkert någon som står och gnäller om att det var dåliga griner. De var ju långsammare än vanligt. Ja. Men de hade ju problem. Ja. Sen var ju inte vädret. Nej. Det gör ju sitt. Och då blir det att du måste... Det påverkar också. Där tog de ju det säkra och det rätta före. Ja, nordanvinden påverkar mycket. Par 70. Ja. Ja, det är också tufft. Mm. Ja, härligt. Då, mina vänner, är det dags för det här. Just det, fridropp eller plikta, panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Som vanligt när det är majorvecka så lägger vi allting helt i det som har hänt under majorhelgen. Och också som vanligt, Andy, det här kan ju du, eftersnackat många majors, du också Henrik. Det blir ju lite golfmode först och nu är det då lite på tal om kylan och sen är det en lite färgglad sak. Vilka tror du det kan vara då? Ricky Fowler. Ja, den bilden är satt. Så det är Tony Finau då som har någon härlig liten blommig kreation. Och så Ricky Fowler som ju... Skidhandskar. Ja, hur ser han ut egentligen? Samuel L. Jackson i SWAT. Är det inte det? Det är i alla fall... Vad ger ni de här två då, Henrik? Du får börja. Nej, Finau. Jag klarar inte det. Alltså. Jag är ledsen. Ricky... Det är helheten med Ricky, det är på något sätt härligt med de där brillorna och den sköna muschen. Jo, men de här... Ja. Men skidhandskarna förstår jag inte alls. Alltså. Det är liksom skid. Är det han handskar? Han är en farbror som fryser, den här unge coola Ricken. Han är en liten farbror som fryser. Nej, det är inte så kul. Så du är plikt-plikt, eller? Jag är plikt-plikt på båda. Jag tycker inte det. Jag tycker inte om kobrakepsen heller. Nej. Men det är också för de P är ju sjukt snygga. Alltså P. När det bara är ett P. Inte med det. Ni hittade något. Håller vi det? Ja. Nej, jag, för det första är inte Ricky ska inte ha kaki färg och svart. Alltså det är så trött så det blir. Och fina. Jag älskar ju liksom den här atletiska, mörkhyade, kan komma ut och vara så här liksom flambant, vad heter det? Flagrant? Flamboyant. Flamboyant, vad är det jag letar efter, tack. Som heter det på svenska. Poäng, ja, men jag är, och, flamboyant. Ja, men visa liksom att det behöver inte vara så hårt. Utan så, sen kanske inte den tröjan hade jag. Inte ens jag hade valt den. Men, så det är fridrop på Tony och plikt på Ricky. Vad det förväntar mig, för jag tänkte så här, Henrik och Andy kommer. Vilken kommer, Ricky vet man aldrig, han klarar sig ju alltid, men inte idag. Mm. Och Tony tänkte, Andy kommer ju lätt, den där kommer han och Henrik. Ja, men det är nog med... Det ska vara foot. Det blev som du trodde. Det är mer tanken än själva plagget. Jag tycker det är kul för Nike, jag har signat så många spelare nu, måste ändå ge dem cred för att... Att de ändå, det blir så bredd. För jag blev rädd när de började signa alla. Jag tänkte, ska alla gå i en vit PK med en swoosh? Men de har ju verkligen hittat olika linjer. Och, ja det ska man ge dem. Ja. Vi ska titta på banan faktiskt nu. För att det var en udda grej tyckte jag, rent visuellt. Som inte alls jag fick ihop.
Och det var framför hål 13 och 16. Jag tänkte på min gamla hemmaklubb Malmö där jag växte upp. Då hade vi på 18 något som heter Ingvarssons glasögon i 18. Mm. Som man gick mellan. Så påminner mig lite om, och Ingvarssons glasögon hör inte hemma på Salem Hills tyckte jag. Men jag tror att de finns där av någon anledning. Det är säkert avrinningar som måste samlas upp på det. Alltså så är det ju. Du menar inte att det är ett vattenhinder? Nej, jag menar bara hur de ser ut rent estetiskt. Att ha den här ombyggda banan med alla de här bäckarna och sånt där. Vad tyckte ni liksom rent estetiskt om de här dammarna på 13 och 16? Spelstrategiskt och estetiskt. Passar de in på den här banan? Tycker ni det så är det fridropp och annars är det plikt. Andy får börja den här gången. Ja, men jag känner fridropp för att efter att ha kollat ändå hela helgen med eller mindre så har jag har inte reflekterat över det. Så då känns det som att pliktade nu skulle vara forcerat. Ja, det var bra. Mm. Henrik. Nej, det kanske har varit bättre att lägga en creek, flod eller å eller någonting. Inte en flod. Men... Å glömde jag. Nej, men någonting. Det hade kanske varit mer estetiskt snyggt. Men, ja. Fast det här är ett fin bild med lite spegel. Alltså, jo, men det ska passa in i resten av banan. Ja, nej, det hittade en dålig bild på hemsidan. Men jag förstår vad du menar. Ja, för när man såg det lite mer uppifrån så var det så här, men så här ser det inte ut någon annanstans. Då blir det plötsligt en Florida-bana. Det är det ju inte alls, för bunkrarna och allting är mycket vackrare. Mm. Men, ja, vi fridroppar det då. Tack, ja, alltså. Varför inte? Jag var ute och spelade golf i helgen. Och... Och jag slår en wedge och täcker flaggan och över pinnen och då är direkt dubbelbogey nära för mig. För att det blir en duffad chip eller en toppad chip. Jag är glad om jag har grinträff när jag chippar. Så såg jag Matt Fitzpatrick som chippar crosshanded. Mm. Och vi har ju som Oscar Åsgård, ni vet då, som tidigare chefredaktör av Svensk Golf. Han chippar ju bara med en hand. Mm. Så det här chippa crosshanded, vad tror ni om det? Är det fridropp eller plikt? Alltså han har vänster hand under höger. Han gör ju det bra. Ja, men jag har provat. Vad? Det är inte så dumt. Jag gör det som en övning när jag är lite osynk. Ja. När jag känner att det blir, för jag har rätt mycket handleder och Men du är ju en magisk chippa. Det är ju jobbigt. Tack. Ja. Men vänta, det vill jag höra så. Vi kan gå vidare. Nej. Det enda som är plikt, det är så jävla otroligt. Ja, det är en extremt otroligt. Fel. Ja, så och han är ju rätt otorig hela. Nu men jag tänker, kommer ni ihåg när han vann på Brohof? Ja. Alltså han bara åh, jag älskar det här när det är så fint, den bara ligger så fint mot gräset här och så han var ju odödlig. Mm. Men jag tror det, han har det så mycket i hela kroppen och det kan jag liksom då om jag lite hybris, men jag vet att jag har det. Ja. Det enda jag behöver är bara tro på det. Ja. Så om det, jag tror inte han kommer göra det resten av karriären. Nej. Utan det är bara en grej för att komma förbi och börja se slaget. Och, så gör han bara det. Mm. Mm. Men nu så hamnar man liksom i en liten en svacka. Och då börjar liksom helt plötsligt börja tänka lite här och börja fundera på kommer jag ta den tufft? Ja. Alltså det är ju speciellt. När han floppar så har han ju inte den så. Det är ju bara rullchippar. Mm. Men det är... Ja, men det jag känner att jag har panelens förtroende att testa med det här lite grann. Det är otorigt, men ändå... Ja. Men det är otorigt så som du chippar också, otorigt. Så det kan bara bli bättre. Extremt otorigt. Jag spelade rätt torigt vissa slag annars. Ja. Vi har pratat... Har vi glömt något nu från PGA Championship? Vi kan lämna. Det var ju att Scheffler liksom inte riktigt... Första gången i år... Vi slipper honom. Mm. Ja, men det är också så här att han inte levererade. För det var första gången på riktigt. Nu var det faktiskt bana. Han själv har sagt att hans favoritbana. Mm. Han kommer liksom ändå i hyfsad form får man ge honom. Mm. Ja. Och totalt försvinner. Mm. De har ju så på PGA Championship att de brukar sätta ihop världsettan, världstvåan, världstrean. Som här dessutom här händelsevis var senaste tre majorvinnarna, va? Ja, det hade de förut, men då var den PGA och alltså, sist. De tre är ju de senaste tre. Ja, det är de ju. Marcus Open, Colin, stämmer. Och sen... Stämmer. Mm. Ja, men sorry. De sänkte ju varandra, kändes det som. Tänkte ni på det första varvet? De gick ju tjur, alltså... Ja. Det var rätt intressant. Det är inte helt ovanligt. Nej. Alltså, det är därför man kan inte alltid brukar göra sådär. Mm. Du ser... Jag tänkte det direkt när jag såg Rory, Tiger och Spieth, var det första. Ja. Tänkte jag så här,
Och så går Rory ut och han gör det bra, fire on all cylinders för han får Tiger tillbaka. Och så att för honom kanske det han har saknat lite. Visst är det The Open, du är ju där mycket som gör det så bra första varven, eller hur? De brukar ju ha två namn och så en lite rolig och komplicerad. Absolut, ja, och sen, men sen går de ju bara ut från ettan också. De har ju inte en start på tian eller något sådär skit. Vilket jag tycker är underbart. Då blir det en längre dag. Det är korrekt. Det är korrekt. Det är fina, fina ljuset på brittiska öarna i juli. Ja, härligt. Då stänger vi. Scheffler ville jag ta upp just bara för att jag tänkte på det om Pereira vinner så är det i varje fall roligare än Scheffler. Alltså, ja, absolut. För att han hade gärna... alltså, hade han sprungit ifrån med det så hade jag egentligen inte blivit ledsen. Dels för att Sydamerika för en majorvinnare och en stjärna och liksom någonting... igen sen El Gato liksom har de inte haft det och han var inte från Chile, det är ett nytt land som vi har inte i fängelse nu så han är inte riktigt han är inte förebilden längre. Han är inte någon förebild med. Nej, men kul med ett nytt land i Sydamerika så. Men bara på tal om så fick vi med Scheffler också till slut. Vi har en grej, torsvepet är väldigt väldigt kort för att vi ska faktiskt ner på andra nivån, Challenge Touren. Jens Dantorp går och vinner. Fantastiskt. Ja, härligt. Skåne. Ja, Skåne. Och nu har jag pluggat mycket, men jag gjorde ett, på tal om Justin Thomas, jag gjorde ett klipp med honom på Falkenberg där hans tränare Rickard Forss är. Fejda, låg fejd. Alltså det var helt otroligt. Han kan ju slå bollen, men som allting annat så handlar det om att få en sån här. Mm. För att han var ju på ET och alla har ju alltid trott på honom. Oh ja. Han är ju bland det hetaste vi har när han är het. Alltså ja. Det vi kanske saknat lite i svensk golf. När han har skjutit 59, va? Han var nere på 60. Han har skjutit så låga. Alltså, vi spelade mycket seriespelare nere på Slätta. Och han är övrig. Och en jättefin kille. Han inte han en bra run för några år sedan på Scottish, eller vad är han? Jo, eller hur? Han sköt 60. Brandon Stone 2018. Höll på att skjuta en 59. Ja. Det var så tvärtom. Mm. Ja. Han vann på grund av att han sköt en låga. Jag tror det var 2018 och var en bra resultat på Europatouren. Så dit ska han tillbaka nu. Jag hoppas det här kan hjälpa honom. Kul också Micke Lindberg som ju alla så här, säger slår bollen. En av dem som slår bollen bäst av alla. Ja, och verkligen. En fin tredje plats också. På, vad hette den? Challenge de España. Ja, de det är lite tävlingar i Spanien nu för tiden igen. Ja, det här är en rätt så beige bana. Om man får vara lite. Det är, det är en 36-hålare som är yppar sig egentligen bättre för resort. Den är jättebra, jag har kört lite golfskolor där. Så det är jättebra. Jag hade inte riktigt sett att de skulle ha en challenge till det. Inte när jag var där i alla fall. Nej, jag fattar. Vi stänger butiken. Starttid med mamma och PO på, vad ska ni spela? Castle Course. Då kommer ni för det trevligt. Mm. Fantastiskt. Stort tack för en applåd för panelen då. Publiken. Ni mamma och PO. Jag har längtat efter att kunna säga så. Och stort tack för att ni tittar. Vi ses nästa måndag. Hej hej. Välkommen till Tea Party. Gilla det här klippet. Klicka på prenumerationsknappen. Och aktivera notifikationen. Tack så mycket. Programmet presenteras av Titleist, Pro V1 och Pro V1 X.